En matsked hälsovård, en spruta obesitas och ett riktigt rusarpiller till aktier. Det är receptet för dagens börslunch. Välkomna! Det är onsdag den 18 mars, Stockholmsbörsen upp 1,2%. Glada tider, glada miner. Också här i studion förstås hälsovårdsinriktning tillsammans med Mårten Sten, Healthcap och Johan Unérus från SP1. Roligt att ha er här. Därmed slipper vi geopolitiken tänkte jag säga. Men jag funderar ändå på, finns det liksom någon hälsovårdssektorkoppling till Iran-konflikten som är värd att känna till? Stor fråga. Nej, men jag tänker framförallt på sentimentet på marknaden, riskaptiten för nya bolag och bolag som kanske siktar på att gå publikt. Det är klart det påverkas när det är så osäkert i världen. Ja, jag får väl gå på mikrospåret då. Fortsätter det här så man kan ju tänka sig en del av substanserna som ska in i kliniska studier behöver hanteras kallt och de kan behöva hitta andra vägar flygmässigt då. Det andra är att om det här pågår längre än 2 månader så kan man också tänka sig att generikasektorn får viss påverkan då, för lagren är nog inte mer än 1 eller 2 månader och en hel del av generikavolymerna det tillverkas i Indien och sådana ställen. Det kan också bli stökigt och där är det frågan om helt andra volymer också. Så att, men det är på marginalen. Mycket spännande. Vi har pratat mycket om det här också ur konjunktursynpunkt. Då gästades vi av Ulf Andersson på DNB Carnegie. Hoppas verkligen att inte det här blir utdraget på riktigt. För då kommer det bli en stjärnsmäll mot världsekonomin. Då handlar det inte bara om stigande energipriser som får återverkningar. Utan då handlar det om brist på energi helt enkelt. Så då är det krisläge. Men där tror inte jag vi hamnar för att det skulle vara så enormt stor skada för världsekonomin. Så det kommer vara stora krafter som verkar i att det inte blir så. Ja, och vi noterar också att Chamaran rusar 2-siffrigt. Oljeledningen mellan Irak och Turkiet återöppnas ju idag. Det här skulle kunna frigöra motsvarande 0,25% av global efterfrågan och Chamaran har då verksamhet i regionen. Men då är frågan liksom hur viktigt läkemedel och life science är för Europas motståndskraft och kanske framförallt självständighet. Ja, i förlängningen är helt centralt och det vi har sett på senare tid så är det väldigt tydliga flöden med investeringar mot USA och Kina. Då. Och fortsätter det i den här takten då ser det ju riktigt bekymmersamt ut. Så att vi behöver ju integrera marknaden och harmonisera både vad det gäller regulatoriskt men även prismässigt. Då, för att det är en snårskog, det är alldeles för komplext och just nu ser det inte bra ut. Konkret, vad kan man göra? Jag tror att det är väldigt viktigt att vi pratar om det och att vi snabbt hittar lösningar på det. Vi måste våga satsa i Europa. Det är inte bara hälsopolitik det här berör utan även säkerhetspolitik. Vi måste ha egen forskning, vi måste ha egen produktion, egen kompetens. Varför är det säkerhetspolitiskt? För att vi ska Kris så ska vi ha egen produktion, egen tillgång. Ja. Vi måste vara resilienta och vi måste belysa vikten av samhällsnyttan och väga in det i hur vi tittar på sektorn och avkastning på sikt. Vad ska man göra? Vi behöver ha mindre reglering, mer innovation, ösa pengar eller liksom vad är receptet? Ja, vad det gäller innovation då så harmoniserar man regler och framförallt hur myndigheter vara mer flexibel. Man behöver kunna svara upp mot industrins dynamik där ny teknik möjliggör att man lägger program att få fram snabbare utveckling på bred front. Men då behöver ju regulatoriskt ha bättre flexibilitet också, hitta snabbare vägar genom myndigheter och att man är mer flexibel. Så att det handlar ju både om att ändra ramverket, det handlar också om attityder hos myndigheter och svara upp mot den tekniska utvecklingen som sker. Och då följer ju rimligtvis också kapital och viljan att investera samtidigt. Men just nu verkar det ju lite motsatsen. Nej, för jag funderar också på, många läkemedelsbolag pratar ju om att man vill satsa i USA för att du tjänar mycket mer pengar i USA. Hur mycket spelar det in i den här mixen?
Alltså, jag tycker det är viktigt att man har ett långsiktigt perspektiv. Det är möjligt att man tycker att man kortsiktigt tjänar pengar, men på lång sikt så tappar man ju massa pengar. Kostar konkurrenskraft, jobb, självständighet. Och vi måste liksom incentivera investerare att satsa här i Europa. Och det finns väldigt bra forskning och hyfsat bra ekosystem som vi kan bygga vidare på. Och det gäller liksom att våga satsa och skala på ett bolag. Det finns flera bolag som kommit långt, senare kliniska program, och där måste man liksom se till att satsa för att bygga kommersiella vinnare. Där har man varit bättre på i USA. Men det är inte för sent att bli bra på det i Europa också. Väldigt kort, är man bättre i USA på att köpa saker dyrt också? Att alltså betala upp för innovation när man gör förvärv? Ja, det finns ju en kapitalmarknad och en kapital i USA, så på det sättet finns det ju en skillnad. Men igen, det handlar ju också om dynamiken då, att i USA finns det en annan dynamik. Du kommer snabbare ut på marknaden och regelverket ser ut så att du också kommer igenom snabbare med produkten i utvecklingsfasen, och då finns ju kapitalet där. Det skulle ju finnas i Europa också om vi hade rätt förutsättningar. Så att jag tror man måste börja i rätt ända. Vi ska också snabba på och gå vidare. Några nyheter från den ordinarie börsvärlden är att Boliden stiger ungefär som börsen i stort efter att ha aviserat miljardinvesteringar, framförallt i Garpenberg men också i Rönnskär. Ganska väntat ökar tillväxten för bolaget, men kul med investeringar. Ni som såg Ulf Andersson-klippet från Börsfrukost kan också spana in Patrik Höjsets resonemang i frågan. Så har vi lite Volvo. En konflikt kan man väl inte säga, men olika syner. Olika syner från analytikerna. Volvo backar 1%. De har fått en säljstämpel från DNB Carnegie som anser att konkurrensen från kinesiska tillverkare motiverar en högre riskpremie. Danske Bank däremot tycker fortsatt att det är ett köpläge i lastbilsjätten. Vi har också fått en rapport från Skistar. Där ser vi stigande intäkter men ett sämre bokningsläge än i fjol. Aktien backar ungefär 5%. VD Stefan Sjöstrands spaning är dock att geopolitiska oron och kriget faktiskt får fler kunder att vilja semestra på hemmaplan. Vi ser ju att vi får fler gäster som bokar på mot påsken. Och jag tror många gäster som kanske hade planerat att åka till Medelhavet, vi tar Cypern som ett exempel, man vågar inte åka dit helt enkelt. Och man vill göra någonting på påsklovet, och då har vi ett väldigt bra alternativ att man kan åka upp till fjällvärlden istället och tillbringa påsken här. Så att det är väl det vi märker i det ändrade konsumentbeteendet, att i oroliga tider så väljer man att stanna hemma. Hela intervjun förstås på efn.se. Från oroliga tider ska vi gå vidare till defensiva aktier eller defensivt inom hälsovårdssektorn. Vad är egentligen, förutom att hela sektorn var defensiv, men så är det ju inte riktigt idag. Nej, och det kan väl i och för sig vara liknande i många andra sektorer också. Men inom vår sektor så ser man ju defensiva kvaliteter, och de kommer nog bli allt viktigare och mer centrala. Det är väl att man har en diversifierad portföljer, affärer, man täcker olika geografier, man täcker olika områden och man ligger i fas med innovation. Så att ska man ticka de boxarna så är det också givet att det är rätt stora företag, inte minst på läkemedelssidan. Men det finns ju många andra utrymmen, men för att vara defensivt så kan man också tänka sig företag som bidrar med det helt centrala i att förbättra arbetsflöden, patientflöde på sjukhus i vården och äldrevården och så. Där finns det ju utrymme och ett stort behov. Tittar man till exempel på amerikansk arbetskraft och rensar ut hälsovården så finns det ju nästan ingen arbetskrafttillväxt alls. Så kan vi inte fortsätta, och behovet är jättestort, så att behovet av att införa förbättrade flöden och produktivitet och effektivitet är jättestort. Har du någon reflektion? Du investerar ju själv i väldigt unga bolag. Du är en risktagare kan man väl säga. Ja, men absolut. Jag tänker att defensivt är sånt som vi inte kan välja bort. Läkemedel för kroniska sjukdomar, lösningar som gör systemen mer effektiva. Hur kan vi korta vårdköer? Hur kan vi förbättra diagnostik och minska behovet av komplikationer och dyra behandlingar för patienten längre fram? Allt som sparar pengar åt vårdsystemen skulle jag hävda är defensivt. Och sen
så kan ju även i en defensiv sektor man får stora kurssvängar när förväntningarna blir för höga, det blir hype, och det har vi ju sett, men jag tänker att det kommer tillbaka. Men hur är tillväxten då om man tittar på Big Pharma-bolagen? Ja, nej men det är ju det som driver sektorn, hur läkemedelsbolagen arbetar, och tittar man på deras portföljer så ser man att det är stora patentutgångar. Här har vi en bild som visar på de största läkemedelsbolagen och hur det ser ut från idag fram till 2032. Och allt som är grönt är tillväxt och det som är rött är inte tillväxt. Och det är bara ett par fåtal bolag som har stabil tillväxt genom den här perioden. Och det betyder att de måste lösa det här problemet, och det gör man genom att förvärva innovativa produkter och fylla på i sin pipeline. Intressant. Om man ska tänka defensivt så ska man också göra en analys av patentutgångar helt enkelt, för att det är en bromsande faktor för tillväxt framöver. Precis så. Intressant. Man kan uppfinna själv, men jag antar att förvärv står på de flesta stora bolags, liksom det är den primära tillväxtdrivaren idag. Tyvärr. Har du några reflektioner på det? Ja, jag håller väl inte riktigt Nej. med. Eller rättare sagt, jag sätter i en annan kontext. För att det sker så mycket i industrin nu med AI, tekniska förutsättningar, personalisering, mycket mer targeted approach, inte minst inom cancerområdet. Vi ser också stora förändringar i metabolism och CNS, som man säger då, hjärna-nervsystem. Och här finns det många möjligheter att förbättra sig och positionera sig i olika kluster och innovativa kluster, och det är bra exempel alla de här tre. Och det driver ju då både M&A-affärer och licensaffärer som jag har sett stor aktivitet på då. Och själva innovationen, ibland tittar man på hur många nya molekyler som verkligen genuint nya produkter som godkänns. Här är trenden ganska stabil då, de sista 5-7 åren. USA är ofta den marknaden man tittar på. Det gäller väl också patentutgångar. Sen om man hade gått tillbaka här så ser vi att när vi kommer in mot 28-29, då har vi några riktigt stora patentutgångar inom cancer. Då. Och det måste ju också sektorn förhålla sig till. Så all in all så ser det väl rätt stabilt ut, men det är väldigt olika verklighet för olika bolag. Och man är tvungen att agera för att hänga med på den här resan då, och ha innovativa kluster som levererar brett. Den som inte hängt med, den gröna färgkartan, desto mer grönt, desto mer tillväxt måste man ha kommande år. Eli Lilly är grönast. Det går bäst inom många områden. Mårten, vill du flika in något här? Eli Lilly är ett fantastiskt bolag och har mer eller mindre en tech-värdering. Och varför är det så högt värderat? Det är för att de är bra på så mycket. De har en bredd i sin portfölj och de jobbar också väldigt mycket med extern innovation och började med det väldigt tidigt. Även om man är stor som Eli Lilly så är världen utanför långt mycket större. Och tittar man tillbaka i sektorn liksom senaste 10 åren, 2/3 eller egentligen mer kommer faktiskt från de mindre bolagen utav de nyligen godkända produkterna. Så att det är biotech som levererar innovation och det är läkemedelsjättarna som sedan kommersialiserar. Novo Nordisk i den här tabellen ligger lite för högt upp om man tittar på börsvärdet. De ska ner förstås. Jag är lite nyfiken på, vi pratade om defensiva aktier nyss. Det var en jätte. Jag skulle kunna köpa Novo och trott att det hade något defensivt. Kort reflektion kring det och var obesitasmarknaden är på väg. Ja, tittar man på de här två så kan man ju också göra reflektionen att de här två tillsammans så är man ju betydligt bättre positionerat än en av dem. Inte bara Eli Lilly och var bättre positionerad än med båda två. Ja, hade vi suttit här för några år sedan så hade vi väl antagligen haft en annan reflektion. Och sitter vi här om 3-4 år så är det mycket möjligt att vi tittar på en annan graf. De två tillsammans är ju väldigt starka i det här segmentet då. Men i den här dynamiken som sker då för metabolism, inte minst obesitas, är ju en jättespännande och stor marknad. Men här kommer det ju hända, det händer redan nu väldigt mycket. Eli Lilly är väldigt väl positionerade och det finns en prispress och det finns en distributionspress som gör att dynamiken är extremt stor och mycket spelar i Eli Lillys händer då. Men det som kommer att hända om 3-5 år, det kommer ju bero på pipeline och vad som kommer ut och vad studier visar. Så att det kommer att få fortsatt väldigt dynamiskt då. Och det kommer också
bli andra segment i marknaden. Bara ta en sån sak som alla de här människorna som går på en kraftfull och betessatt produkt och sen ska de gå in i maintenance-fas. Vilka produkter finns där? Vilka kan hjälpa människor att behålla sin viktminskning? Som ett exempel. Mårten, vad säger du? Ja, men obesitas är så stort. Det är ju epidemi, ett globalt stort problem. Och jag tänker liksom att vi har börjat rida den vågen, men det finns väldigt mycket kvar att göra. Man kan tänka sig kombinationsbehandlingar, man kan tänka sig behandlingar som har mycket bättre biverkningsprofil, man kan tänka sig enklare dosering och sen så finns det massa överlapp med andra sjukdomar. Så att det håller på att falla ut liksom i en massa olika indikationer som man kan gå på. Hjärta-kärl, njursjukdom, Alzheimers. Listan är väldigt lång. Är det här en lista där vi hittar nästa intressanta investeringscase inom hälsovård också? Absolut, det finns väldigt mycket där ute. Många springer redan på bollen. Så att det är ju mycket konkurrens, men där ute i den konkurrensen finns det också framtidens stora vinnare. Innan vi går vidare, Niki nämnde att vi skulle prata om en riktig kursrökare. Vi kommer dit snart, men jag vill gå tillbaka till den här tabellen igen. Jag beklagar att det är svårt, lite grynigt att se. Men om Novo Nordisk ska ner på den här listan, tidigare 4:e platstagare på Global Market Cap, så ska väl AstraZeneca ändå upp ett par snäpp. Kort reflektion där. Ja, det stämmer och det är mycket kraft av sina framgångar inom cancerområdet då, men även inom läkemedel då. Och det är också ett bolag som inte har så stora exponeringar patent eller man brukar säga exklusivitetsmässigt då i närtid. Så det gynnar dem ju. Sen har de inte starkast tillväxt, men all in all så har de en stark dynamik och det har också hjälpt dem att lyfta värderingen och lyfta möjligheten att förlänga tillväxtfasen längre. Spännande. Och jag vill ju då prata lite mer, kanske lite andra bolag också än de som vi är vana att prata om. Börsnoterat i USA, riktig rökare, Spruce Biosciences. Vad gör det här bolaget, Mårten? Spruce Biosciences är amerikanskt publikt bolag som utvecklar en behandling mot en inlagringssjukdom som heter Sanfilippo. Och de har kommit långt väldigt snabbt och håller på att lämna in en ansökan till FDA om ett godkännande för en produkt för Sanfilippo. Första godkända produkten skulle det vara för den här ovanliga men allvarliga sjukdomen. Och vad hände här i början av hösten, undrar man ju. Ja, men det var en riktig rökare. De fick Breakthrough Therapy Designation och det slog ner lite som en blixt från klar himmel. Marknaden har inte räknat med det. Så kursen stack enormt och det här med Breakthrough Therapy Designation, det är ett sätt för FDA att sätta en kvalitetsstämpel, en prioritet på viktiga läkemedel och då hjälper de till att vara behjälpliga i dialogen. Hur ska man utveckla läkemedel för att det ska nå patienter så fort som möjligt? Och vi har faktiskt haft ett annat bolag i vår portfölj som nyligen också fått en Breakthrough Therapy Designation som heter Hemab. Det är ett privat bolag. De har fått Breakthrough Therapy Designation för en blödarsjuka som heter Glansman. Och vi tror väldigt mycket på båda de här bolagen. Och kanske också exempel på den här typen av innovativa produkter som Pharma vill komma åt. För börsintresserade så är Hemab än så länge inte noterat. Då får man köpa Mårtens fond om man vill in där helt enkelt. När du hör om den här innovationskraften, någon avslutande reflektion, var du hittar tillväxten? Nej, men det är två bra exempel där man i kraft av sin innovation då även når flexibilitet hos myndigheterna och att det finns ju flera sätt att komma snabbare till marknaden. Och det här är alla bra sätt inom orphan drugs och specialistläkemedel. Då. Så finns det också saker som företaget själva kan göra för att snabba upp. Man lägger stora program, man accelererar, som vi pratade Novo Nordisk här, eller Lilly. Bland dem så finns det exempel när man går liksom ifrån fas 1, 2A direkt till 3. Och det ser vi allt oftare exempel på.
Tidigare var det ju väldigt ovanligt. Jag har skrivit en sammanfattning. 5 punkter. Krigsrisken kan bli ett problem bland annat för generika, men där är vi inte än. Däremot finns det ett annat geopolitiskt problem och det är Europas innovationskraft inom hälsovård. Där måste vi bli bättre, vi måste bli snabbare och kanske få högre värderingar som i USA. Ska du köpa Novo så köp gärna Eli också, så har du en bättre trygghet. Han där gillar AstraZeneca och grattis till Spruce som har gått så bra hittills. Det håller vi koll på. Vad säger du om det? Låter toppen. 20 minuter går fort. Börslunch tar paus. Vi är tillbaka igen imorgon precis som vanligt. 11:45. Tack för oss. Hej då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.